Efter allt arbete gjort på YouTube, efter alla mina 3,5 år på YouTube, har jag längtat så länge till att gå in på akinator.com och kunna få fram mig själv. Sampe V2. Det nu blir dags, efter ungefär 3,5 år, att försöka hitta mig själv på självaste akinator.com. Så jag vi ska faktiskt försöka hitta mig själv på akinator.com. Det är riktigt nice, ni har säkert sett jättemånga youtubers som har lagt upp där för flera år sedan, flera månader sedan. Alltså det här är jättegammalt, det är typ ingen som kör längre. Men jag är liksom lite, jag är lite efter liksom. Så vi kör det här nu helt enkelt. Så det man då ska göra, ni, ja jävlar den här micken. Okej, så jättemånga, jag kanske sitter som ett frågetecken och bara, vad fan ska man göra? Okej, så det man ska göra är att man ska skriva in sin ålder här först. 16 är jag då. Och sen så ska man liksom säga, jag ska försöka få fram mig själv. Så ja, jag ska liksom hitta mig själv här. Och ja, it's your character, famous youtuber. Ja, folk klassar mig som känd typ. Så jag tror jag ska säga yes här. Så ja, och sen ska vi bara försöka hitta mig själv här. Och genom att, ja, göra det här. Så jag försökte hitta mig själv för typ 2 år sedan. Och det gick det inte. Så hoppas att det går nu. Om det går nu så var det riktigt nice. Så vi ska försöka hitta mig själv här. Och lite andra youtubers. Det ska bli riktigt nice. Så ja, vi ska bara fråga, eller svara på frågorna här helt enkelt. Så om det är en kille, yes. Check to play video games, yes. Like to fight, no. Is this character from, what from PewDiePie? Ja, från PewDiePie, nej jag är inte från PewDiePie. Check to Swedish, yes. Golden apples, no. Does he have a girlfriend, no. Alltså det här, jag gjorde ju Minecraft back in the days alltså. Men alltså jag vet inte om jag ska ta ja eller nej. Vi tar nej. Eller? Ja, jag har ju gjort. Det är det som är grejen. Jag vet inte om jag ska ta, alltså I don't know, tar vi. Nope. Plague. Alltså jag gör det ibland, men det är liksom inte main grejen. Vi tar bort det. Och ja, vad arg han blir nu, kolla vad arg han blir nu. Yes. Alltså, är jag linkad till Minecraft? Alltså, jag vet inte om jag ska säga ja här. Vi tar nej. Yes. Nej, det är jag inte. Nej. Jag spelar inte för det här. Yes, det är jag. Alltså, jag spelar ibland. Alltså, nej, jag ska säga nej. Nu börjar vi om typ. Åh! Ej! Jag hittar mig själv. Jag hittar mig själv. Men vad? Var det ingen bild? Varför ingen bild? Hur fan kunde den veta det där? Swedish teen, youtuber, plays computer games. Åh, jag finns på Akinator. Alltså, yes. Fast det är ingen bild här. Akinator, om ni ser det här, ni får gärna lägga till en bild här på mig när det spänner mig i en bricka eller någonting. Jag vill ha en bild. Alltså, alla andra jag har kommit in på, alla youtubers, alla streamers, allting jag har fått fram här, så har de en bild på sig själva. Varför? Det här hade en bild på honom där. Nej, det här är inte jag. Jag är inte han. Vad fan är det här för bullshit? Alltså, om ni vet några andra sådana sidor där man liksom kan typ försöka hitta sig själva. Alltså, typ som Akinator fast typ andra sidor. Så får jag gärna skriva dem i beskrivningen down below. Skriv inte länkar för då kommer det bli så här blockat att det blir så här spam med det. Skriv bara vad sidan heter utan.com eller .se. Så ska jag försöka, kanske jag kan testa det också i en annan video. Vi försöker hitta matte. Ska vi försöka hitta mattesmörs. Okej, det här kan bli svårt. Det här kan bli svårt. Jag är 16. Okej, nu kör vi. Shit, det kan bli svårt. Yes. No. No, jag tror inte det, jag vet inte. Av matte är Minecraft. Yes, nej, yes, no. Jag vet inte om matte har det. Green head. Va? Nej. Yes. X-Wiz. Nej, det är fel. Kolla, han har en bild där, varför har inte jag det? Alltså jag tror inte matte går, alltså han har inte tillräckligt med subs liksom. Vi testar att hitta Joel. Joel Karl HD ska vi testa hitta. Okej, nu kör vi. Yes, gamer. Det laggar ju det här, det är typ mitt nät så. Yes. Vad var det laggar? Nope. Jag tror inte Joel har det, jag vet alltså, vänta. Yes. Tror inte han har det, alltså jag vet inte Joel alltså. Nej, han har ingen bil vad jag vet. Född i Ryssland, nej tror jag inte. Eller han kanske är det. Joel kanske är det. The fuck, nej Joel. Nej. Men jag svarar på om man spelar Minecraft 3 gånger nu. Men va? Hur fan kunde det bli X-Wiz? Okej, det är ju typ omöjligt att hitta Joel där. Okej, vänta lite. Vad fan? Okej, vi försöker hitta Cytos då. Cytos, the number one ginger gamer alltså. Nu kör vi. Yes. No. Yes. No.
Inte från PewDiePie. Yes. Alltså, nu kommer det fram för CSGO. Det kommer inte fram för mig. Ja då, Cytros. Det där var ganska lätt. Det var ganska lätt. Alltså, på mig så kommer det fram såhär Swedish teen och såhär bara YouTuber och sen playing video games. Och han kommer bara, på de andra kommer bara från såhär YouTuber. Vi försöker hitta Falken. Okej, Falken. Det här... Alltså, jag kunde inte hitta mig själv när jag hade 7000 subs. Jag tror jag testade då kunde jag inte hitta mig själv. Så det kanske inte går. Yes. Yes. No. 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 Vad har han brunt? Ja, yes. No. No. Yes. Nej, jag vet inte fan alltså. Men jag har svarat på det här två gånger nu. Blond. Jag sa att han hade mörkt hår förut. Eller brunt. Vad i helvete? Falken, är det? Är det Jurassic World? Yes. Inte Wall-E? Vad fan? Inte Wall-E? Alltså, nu tog jag ju typ allt som Falken. Ja. Det här är svårt, alltså. Det här är fan svårt. Joen. El Chili. Kärlek till Swedish. Yes. Nope. Du har ingen tjej, Joen. Det har du absolut inte. Skoja. Eller har du? Nej. Har du långt hår, Joen? Nej, det tror jag inte. Nej. Jag vet inte om du har någon syskon eller. Nej. Yes. Jag tror inte du har en lillebrorsa. Nej. Åh, nu kommer Johan komma fram. Åh, det här är fan. Jag vet inte. Jag tar på det. Jag tar det. Jag vet inte. Aha, oj. Tja. Jag tog fel här. Tja. Yes. Nu kommer det fram. Ja då! Johan, my man. Jag hittade dig. Ja, jag tror det var så där. Men alltså, vad fan. Ni får gärna skriva YouTubers eller streamers eller... kända personer jag ska försöka hitta här. Eller någon annan sida som är ännu bättre, som kanske är lite mer uppdaterad. För den här kanske är gammal, ingen aning. Men vi hittade oss själva här. Alltså jag hittade mig själva. Vilket var, det var målet. Det var det real shit som jag skulle göra liksom. Det är riktigt nice att du gjorde det. Så ja, jag känner mig nöjd. Jag tycker vi avslutar det här. Så om tittar vi nu, bara glöm inte då tumma upp videon, prenumerera på kanalen om det är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Peace!